Se Bluey på Disney Junior. Vad är hela friden håller du på med? Jag motorsågar! Du har huggit ner mitt träd! Jag motorsågade ner ditt träd! Du har förstört hennes tak! Ja, nej, det var redan så där. Det var det inte alls! Jo, det var det visst! Ursäkta mig en liten stund, granne. Det är dags att få ett slut på det här en gång för alla. Hur ska du göra det? Bara be honom lite snällt. Ursäkta mig, granne. Du har förstört mitt tak. Så, nu ber jag dig att vara en god granne och göra någonting åt mig. Vadå då? Var snäll och fixa det. Nej, jag skulle inte tro det. Snälla, fixa det. Okej, jag antar att jag kan fixa det nu. Tack så mycket, granne. Förlåt mig. Jag känner mig bara så ensam ibland. Tänkte att motorsågningen skulle muntra upp mig. Åh, du kanske behöver husdjur. Okej, då så. Till bingo-problemet. Oroa dig inte, mamma. Jag ska prova benen lite snällt. Oh! Varsågod, pingviner. Oj, hoppsan. Jag ser att du har pingviner i mitt vardagsrum nu. Ursäkta mig, granne. Vad är det? Jag är upptagen. Var snäll och ta bort pingvinerna. Fast jag vill faktiskt inte göra det. Okej, jag tar bort pingvinerna. Tack, kära granne. Men vart ska mina djur bo någonstans? Jag tror jag vet. Hej, granne! Oh, hej! Det var värst. Det där är min grannes alla högljudda saker. Ja, jag bytte dem mot Bingos minipolle. Ja, du är bara så underbar. Ja, det är du. Ja, det är du. Vilka fina nya husdjur, granne! Tyst! Minipolle vill ha det jättetyst. Oj, okej. Okay. Förlåt. Sådär. Jag älskar den här gatan. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.